Nu är det dags att rösta. Nu gäller det EU-valet. Och det är viktigt att du ger din röst. Vi behöver påverka Europa. Använda våra möjligheter att påverka. Ett Rågsved för alla blir också ett Europa för alla. Alla har rätt att uttrycka sin åsikt och rätt att göra sin röst hörd. Varje åsikt är viktig, alla röster räknas. Din röst gör skillnad. Har du fyllt 18 år senast på valdagen den 26 maj får du rösta. Du kan börja förtidsrösta redan den 8 maj. Vi vill vara delaktiga både i Rågsved och i Europa. Projekt Rågsved uppskattar att du röstar i EU-valet. Det gör skillnad. Rösta!